Aktualitet är avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation 262 av Jessica Roswall, Moderaterna, Arlandas framtid. Ordet går först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman. Jessica Roswall har ställt frågor till mig om Arlandas framtid. I januari 2017 så presenterade regeringen en svensk flygstrategi för flygets roll i framtidens transportsystem. Och i flygstrategin så anges bland annat att ett Arlandaråd i dialog och samverkan ska ta fram förslag och en färdplan för Arlanda och att flygets klimatpåverkan ska minska. Arlandarådets arbete är avslutat sedan den 31 mars och sedan den nuvarande regeringen tillträdde så har rådet inte haft några möten och hanteringen av Arlandarådets arbete är inte klart. Tack. Då går ordet till interpellanten Jessica Roswall, Moderaterna. Varsågod. Tack. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Även om det kanske inte är vad jag tycker ett så stort svar på de frågor jag ställde. Jag tänkte upprepa dem här. Vad avser ministern att, eller avser ministern att presentera Arlanda-rapportens slutsatser inom en snar framtid? Innebär konflikter med Miljöpartiet, som vi har sett i ett antal tidningar, att planerna för en utbyggnad av Arlanda kommer att stoppas och vad avser ministern att göra för att föra frågan vidare? De här tre frågorna vill jag ha svar på. Svaret som vi nyss hörde kanske inte är lite svårtolkat. För jag tänkte, precis som regeringen skriver i sin flygstrategi så har ju flyget en stor betydelse för Sverige. För Sveriges ekonomi, konkurrenskraft och det spelar en stor roll helt enkelt. Sverige är ett avlångt land med långa avstånd. Vi ligger där vi ligger, det vill säga i norra Europas utkant. Vi är ett exportberoende land, vi samarbetar med länder över hela världen. Och flyget är nödvändigt för väldigt många. För att få våra regioner att hålla ihop, för att få regional tillväxt och för att få människor att kunna leva och bo över hela landet. Jag tycker också att det är viktigt att vi påminner oss om jämt att vi inte får ställa transportslag mot varandra. Och vi behöver tala om hela resan och där har flyget en stor betydelse. Om jag förstod saken rätt när flygstrategin togs fram så var det för att se till att få ett mer hållbart flyg. Det var vad man sa, man behövde ha en plan för det. Och det tycker jag är bra. Jag tycker också det är bra att strategin såklart talar särskilt om Arlanda som jag har den här särskilda betydelsen. Det står också i strategin att Arlanda är en viktig flygplats för hela Sverige. Precis som jag har sagt, för export och för tillväxt, regional samhörighet och så vidare. En viktig roll helt enkelt för tillväxtmotorn. Man säger också i strategin att kapaciteten på Arlanda behöver byggas ut. Man tillsatte då ett Arlandaråd som skulle ta upp en plan för hur Arlanda skulle utvecklas. Också tycker jag är bra, men sen verkar det ha gått i stå. Och därför har jag och med andra också skrivit skriftliga frågor till statsrådet och frågat vad som händer. Jag har inte hört särskilt mycket. Och därför hade jag de här tre frågorna som jag nyss då läste upp. Och jag kan läsa upp dem igen. Vad avser ministern att göra med rapporten? När ska den presenteras? Innebär konflikten med Miljöpartiet att utvecklingen på Arlanda stoppas? Och hur avser ministern att gå vidare med frågan om Arlanda? Det var de tre frågor jag vill ha svar på idag som jag inte kanske tyckte att jag fick alldeles nyss. Tack. Tack för det. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack fru talman och tack Jessica Roswall. Tack också för engagemanget. Jag tror att vi båda delar uppfattningen att flyget har en mycket stor betydelse för Sverige. Vi är ett litet exportberoende land. För oss är det viktigt att komma ut på världens marknader för att kunna både sälja svenska transporter och produkter och tjänster. Flyget behövs också eftersom vi är ett avlångt land. För boende i Västerbottens inland eller Norrbottens inland, inte minst längs de fem kommuner där flygplatser eller flyglinjer lades ner efter Nextjets konkurs, så blev man smärtsamt och tydligt medveten om hur viktigt flyget är. Det var ju där jag då från regeringens sida fick redan inom 48 timmar stå och redovisa hur vi skulle säkerställa att flyget kunde komma upp i luften igen, för att det var viktigt. Både för de boende i Vilhelmina eller Arjeplog eller Arvidsjaur eller för den delen Gällivare. Men också naturligtvis för företagen i regionerna. Flyget är viktigt. Det är därför vi har trafikplikt. Det är därför vi har omfattande stöd också till de regionala flygplatserna. På samma sätt är ju det internationella affärsflyget viktigt och där spelar Arlanda en stor roll.
Sen finns det naturligtvis delar i landet där vi ser att vi med bra utveckling av järnvägssystem och annat faktiskt kan ersätta flygresor. Mellan Stockholm och Göteborg så föreställer jag mig att man framöver i huvudsak kommer att kunna åka tågen istället. Inte minst om vi bygger ut nya stambanor. Hela det här arbetet med flygstrategin och i Arlandarådet har ju handlat om att skapa förutsättningar, se vilka utmaningar för omställningar som behöver göras. Låt mig ta ett exempel. I Swedavia har vi arbetat, tycker jag, konstruktivt och bra med att säkerställa att Arlanda kan bli en fossilfri flygplats i deras egen verksamhet. Och jag tror att det är så vi behöver jobba i Sverige. Att titta på vilka möjligheter som finns att successivt se till och säkerställa att flyget också klarar den omställning man behöver göra. Och just nu så bereder vi frågor och arbetar med frågor om både Arlandas framtid och de regionala flygplatsernas framtid. Det är viktigt och jag tror att flyget själv är angelägen om att vara med på den resan. Det vittnar ju inte minst flygbranschen och flygaktörernas egna arbete om, där man inom ramen för Svante Axelssons arbete i Fossilfritt Sverige tagit fram en ambitiös plan för att visa hur flyget ska klara omställningen. Vi ser nu en minskning i antalet flygresor och det är lite för tidigt att säga om orsakerna. Låt oss avvakta tills vi ser om det är en långsiktig trend. Men jag kan konstatera att det finns en debatt om att en del väljer andra resvägar. Tågåkandet ökar. Det är klart att där har vi ett politiskt ansvar att både klara av omställning men också utveckla nya resealternativ. Och när det gäller omställningen så har ju regeringen tillsatt och levererat en utredning om biobränsle till flyget. Biojetutredningen som vi nu också bereder inom regeringskansliet. Som kan skapa goda möjligheter för Sverige att åtminstone under en period klara en ökad inblandning av biobränslen i flyget. Och på det sätt minska flygets klimatpåverkan. På sikt har vi också ELIS, ett projekt som handlar om att vi faktiskt utvecklar elflyg i Sverige. Även om det kommer att ta sin tid så tror jag att det är en spännande utveckling. För det kommer innebära att flygets klimatpåverkan definitivt kan minska. Förutsatt att elen kommer från förnybar energi naturligtvis. Så vi kommer att arbeta vidare med både flygstrategin och med både Arlanda och de regionala flygplatsernas roll. I att upprätthålla både flygets viktiga funktion men också bidra till att flyget faktiskt klarar av den omställning som man, precis som alla andra transportslag, behöver göra framöver. Och där hoppas jag också på ett gott samarbete, inte minst med Moderaterna, men också med andra partier. För det är en viktig omställning som vi gemensamt behöver göra i Sverige. Tack. Då går ordet till Jessica Rosvall. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för svaret. För nu blev det ändå lite mer utlagd text, det tycker jag, tackar jag för. Även om jag fortfarande inte riktigt hör svaren just kring Arlandarådets rapport och hur man ska gå vidare. Jag hörde ju nyss en debatt här där fru talman sa att vi skulle försöka hålla oss till vad interpellationen gällde. Så att vi ska inte diskutera tåg nu och inte kanske biobränsle heller. Även om det ändå ligger väl mer närmare interpellationen än de andra sakerna. Det är bara kring biobränsle delar helt, reduktionsplikten för flygbränsle delar helt ministerns uppfattning kring det. Och där har ju ändå allianspartierna drivit på, vill jag ändå påminna om. Som sagt, jag kan hålla med väldigt mycket om det som statsrådet säger och jag hade gärna sett det i svaret också. Det är därför jag ändå har den här återkommande frågan, för att det verkar ändå som att det finns en konflikt i regeringen. För att det är ju precis så som statsrådet själv säger, att branschen och alla vi resenärer och alla som bor i landet vill ju faktiskt ha svar. För i den här flygstrategin som jag ändå vill återkomma till lite grann, så står det just om flygets roll i transportsystemet som självklar. Och där verkar vi vara överens. Men därför så är det, tycker jag, lite obegripligt att regeringen inte kommer med svar om hur man ska nå då Arlanda. Ett av målen som står i flygstrategin är ju att Arlanda ska bli Nordens ledande flygplats. Hur ska man nå dit? Jag förstår inte riktigt själv. Jag tror att branschen också vill ha svar. Och jag håller helt med statsrådet om att branschen vill ju vara en del och vara en del av den här omställningen. Och därför så tycker jag man skulle behöva ha ett svar. För under tiden som det här pågår, med att man inte kommer vidare, då använder ju flygplanen just nu mer bränsle än nödvändigt när de cirkulerar ovanför Arlanda, får inte komma ner i rätt tid. Man har inte gater att kunna komma fram till. Det där kostar ju både pengar och miljö. Så jag skulle gärna vilja ha ett tydligare svar från statsrådet faktiskt.
Och så återigen så den här rapporten, Arlandarådet som skulle ha levererat sin rapport före jul har inte gjort det utan man fick längre tid till 31 mars. Men vi har fortfarande inte sett det. Jag skulle gärna vilja föra när som man kan beräkna sig att man ska få se de här strategin och planen som Arlandarådet har jobbat med. Så att återigen statsrådet, när kommer vi få se utfallet av Arlandarådets rapport? Tack. Tack. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack fru talman, tack Jessica Rosvall. Tack också för, det uppskattar jag verkligen, engagemanget när det gäller biobränsle. Och, om det sedan var alliansinitiativ eller socialdemokratisk eller miljöparti, det spelar faktiskt ingen roll. Det viktiga är att vi i Sverige tar ledningen när det gäller omställningen i flyget. För vi är ett land som är beroende av flyg. Och vi är ett land som också samtidigt inser, och det hoppas jag berättar över partigränserna, att flyget, precis som alla andra trafikslag, behöver ställa om. Och därför är det ju rätt läge nu när flygets aktörer själva, lite sent, men till slut, ändå nu ser nödvändigheten, precis som fordonsindustrin och andra aktörer gjort tidigare, i att klara en omställning. Och här har vi ju kapacitet och förutsättningar i Sverige. Vi har flygindustrin på plats, vi har bolag som faktiskt är engagerade och vill hitta bra sätt. Och klimatpåverkan kan ju minskas både med biojet eller med biobränsle och reduktionsplikt. Det kan också minskas med andra smarta sätt, till exempel smarta inflygningar. Och då är flygplatsens konstruktion och, en del, och naturligtvis är regleringen av luftrummet, där det pågår en intensiv diskussion om hur luftrummet framöver också i Europa inte minst ska kunna regleras. Det arbete vi haft inom Arlandarådet, och jag har ju lett arbetet, har varit mycket konstruktivt. Det var ett bra inspel från väldigt många av deltagarna naturligtvis. Och det har inneburit att vi skaffat oss ett gediget och bra underlag inför de processer som nu pågår. För det är klart att på samma sätt som jag är angelägen om att vi också tittar på hur Arlanda utvecklas, så är det också viktigt att vi tittar på hur regionala flygplatserna generellt i Sverige utvecklas. Det är det vi kunde höra i den interpellationsdebatt vi hade tidigare, den oro som finns hur flygplatser i övriga landet nu ska klara. Och jag tror att det är viktigt att vi har ett perspektiv där vi både förmår hantera intresset för internationella förbindelser ut i världen och Arlandas stora betydelse i det, eller för den delen Arlandas betydelse utifrån den utveckling som vi kan ana kommer att ske med Bromma efter avtalet 2038. Så tror jag också det är viktigt att vi ser flygandet som helhet och vikten av att också kunna upprätthålla bra flygförbindelser, inte minst i, som vi nämnde tidigare, Västerbottens inland eller Norrbottens inland. Så utgångspunkten för regeringens arbete, ja, det är att vi bereder förslagen. Vi tittar på hur vi nu arbetar vidare enligt den flygstrategi som regeringen har beslutat. Eller, jag ska vara formell, den förra regeringen också har beslutat om. Och det är en bra flygstrategi. Den fick mycket uppmärksamhet, den fick positivt stöd från branschen. Nu finns utmaningen att möta det förändrade flygandet. Det är ingen tvekan om det. Och det här möter både flygets aktörer och andra en utmaning. Och jag tror att en nyckel handlar i att arbeta med omställningen. Att visa på hur flyget faktiskt ska klara den omställningen. Där kommer vi att bidra både med biobränslefrågor men också naturligtvis andra insatser som behöver göras. Så i den meningen är jag optimistisk över möjligheten att kunna komma till lösningar som också har brett stöd och brett acceptans. Tack så mycket. Jessica Rosvall, Moderaterna, varsågod. Tack, tack fru talman. Ja, nu finns det utmaningar. Det finns det absolut. Och jag glömde säga det i mitt förra inlägg, för att jag blev ändå glad när statsrådet talade om ny teknik i den förra interpellationsdebatten. För att det tycker jag verkligen att vi ska göra även här. För vi tror ju och vi vet och vi träffar några stycken även idag, framtiden, elflygplan och så vidare. Så att jag tycker verkligen att det är någonting som vi ska positivt ta emot. Men nya utmaningar, ja, och det är därför som jag tjatar kanske om den här frågan om Arlanda. Därför att utmaningar finns här och nu för Arlanda. Det är inte efter 2038 eller 45, utan det är nu som det är problem. I sommar så stänger stora delar av Arlanda för reparationer, det tycker vi är bra. Men då tror jag att det också kommer visa på ytterligare brister. Och som jag nämnde nyss, att det är förseningar i Arlanda, därför att man inte onödigt mycket bränsle släpps ut, man hittar inte gater. En kapacitetsökning behöver, vi kan inte vänta på det. Och därför så hade jag gärna vilja sett då resultatet av Arlandarådet. Nu säger statsrådet att det har varit konstruktiva diskussioner. Och då hade jag gärna
fått tagit del av det. Och det vet jag att branschen också har behövt. Det är det som oroar mig över att vi nu inte ser vad som händer utan att vi står still och stampar. Och det svaret som vi fick skriftligt, eller som statsrådet läste upp här tidigare, gör ju mig ännu mer orolig. Jag vill avsluta och tacka för den här debatten, men jag måste varna för att det förmodligen kommer återkomma ifall vi inte fortsätter, ifall inte statsrådet kan komma fram med hur vi ska komma till vidare i den här frågan. Men avslutningsvis igen då, så att säga, det är viktigt att vi tänker på alla transportslag, inte ställer dem mot varandra. De har alla sina problem att jobba med för i den här omställningen. Men flyget vill vara med, och då tycker jag att vi behöver titta på att se till hur kan Arlanda eller alla våra flygplatser såklart blir hållbara och neutrala. Tack. Tack så mycket. Och slutreplik, infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Jessica Rosvall. Nej, men det är alldeles sant. Det är ju en omfattande renoveringsarbete som sker i hela infrastruktur Sverige, vare sig vi talar vägar eller järnvägar eller för den delen för att stärka sjöfarten. Och den renoveringen görs ju också när det gäller flyget, och jag vet att ombyggnaderna på Arlanda görs ju på förekommen anledning. För att förbättra flödena, för att se till att ha en bättre bagagehantering. Det har varit brister där som inte har gjort resenärerna nöjda, och där arbetar ju, så vitt jag förstår, Swedavia intensivt med att också förbättra både Arlandas servicegrad men också se till att man faktiskt får bättre arbetsmiljö, eller för den delen att man också klarar av omställningen av den egna verksamheten till fossilfritt, vilket jag tycker är viktigt. Och jag kan ju också glädjas åt den uppslutning som också har funnits i regionalt när vi arbetar med den nationella planen. I att när man från regionerna tidigare kanske pekade ut en 7 stycken flygplatser i regionen som alla var helt avgörande för flygets framtid och för regionens framtid, så fanns det nu en uppslutning om att nej, men det är nog viktigt att vi ändå ser Arlandas specifika betydelse. Och det har den för inte bara Stockholmsregionen utan också nationellt. För affärsflyget, för våra internationella förbindelser. Men också naturligtvis som en viktig nod för stora delar av inrikesflyget. Och sen återstår att se naturligtvis hur utvecklingen med Bromma kommer att ske framöver. Jag tror ju i den delen också att det är viktigt att vi tar vara på den positiva kraft som nu finns när flygindustrin och flygets aktörer själva tar initiativ till omställning. Och där är det väl bara så att vi från politikens sida får arbeta tillsammans med branschen och se vilka insatser vi närmare kan göra för att påskynda inte minst biobränsleutvecklingen. För där krävs modiga beslut. Och kanske på sikt då elektrifieringen. Jag hoppas ju på det också. Teknikoptimist som jag är. Tack så mycket. Och interpellationsdebatt med anledning av interpellation 262, Arlandas framtid.